Tjena, Viktor Friberg här, Team SSN. Jag är nu 6 dagar ut från Olympia Amateur i Italien. Ska köra klassfysik, klass C. Och ni får gärna hänga med på den här dagen, hur jag har det på en vilodag. Och ja, lite så. Okej. Så hur länge har du varit på diet nu? Oj, tror vi startade typ 18 veckor ut, tror jag. 18 veckor ut. 18-19 veckor nu. Shit. Hur tänker du om man är nybörjare, eller inte ens nybörjare, men om man ska genomgå en sån här lång diet? Mm. Har du några bra tips för att man ska hålla sig motiverad, hålla disciplinen, försöka fokusera på sitt mål? Ja, men framförallt så skulle jag väl nog säga att tiden innan dieten är väldigt viktig, så att man försöker den perioden, alltså hela off-season, driva upp kalorierna. Så man kan dieta på relativt hög mat ganska länge. För annars blir det väldigt tufft mot slutet där. Och väldigt tufft ganska tidigt. Men jag skulle säga egentligen att bara fokusera på sitt mål. Ta en dag i taget och bara göra dagarna till de bästa. Försöka att hitta på saker när man orkar, så att alla dagar inte blir samma. Och lite så skulle jag nog säga. Mm. Nice. Så hur går tankarna för dig personligen på en träningsdiet? Mentalt, liksom, psykiskt, fysiskt? Mm. Är det slitsamt? Är det, det är inte så. Det är slitsamt nu, är det. Nu när jag är så här kort ut. Men fram tills nu så har det ändå gått relativt enkelt, tycker jag. Har försökt att liksom ta det lugnt mellan varven, mellan cardio och träning och så vidare. Jag har ett ganska lugnt jobb, men annars har det ändå inte varit så slitsamt, utan jag försöker hitta på saker, hitta på, gå på bio, spela och så vidare. Så lite så, jag tycker det har gått jättebra fram tills nu, som energin känns, man känner sig som en urdragen trasa liksom. Det är så peak week ska vara. Exakt. Ska köra mål 2, det är flankstek, och sen så kör jag champinjoner, zucchini, lök och paprika. Så det är det som är det här målet då. Alltid de här med curry brukar jag köra med, så jag lägger alltid på lite curry här. Även om vi är peak week liksom, så ändrar vi ingenting, utan vi håller vattnet, saltet, vi håller kryddorna inne, vi håller, till exempel, jag vet att vissa tar bort kreatin, vissa tar bort intra-workout carbs, vi håller in allt det, vi håller in. Jag brukar även dricka liksom energidricka, i alla fall en sån om dagen, och sen kanske en Pepsi Max på kvällen. Och sen så tar jag bort det på när vi laddar upp, så då vill inte jag liksom att magen ska störas. Och som på SM nu så körde vi 2 dagar där vi laddade upp, så då körde vi fredag och lördag, och så tävlar vi på söndag, och nu så tävlar vi på lördag, så då kommer vi ladda upp på torsdag, fredag, och sen så tävlar vi på lördag då. Och på lördagen så är det lite mer att vi underhåller med lite mindre carbsmål och så tills vi tävlar då. Sen så
Annars är ju, jag väger mitt salt, jag kör 10 gram salt om dagen för att standardisera. Så det är det första jag gör på morgonen innan frukost. Väger upp saltet och det är 10 gram salt. Så då bara sprider jag ut över målen under dagen då. Så jag har ett standardiserat saltintag ihop med mitt vatten varje dag. Och så har jag gjort hela off-season också. Frågan är ju till Friva här. Så varför valde du NPC över Elite? Det är framförallt att målet har alltid varit ett riktigt proffskort. Och målet är ju att få komma till Olympia. Och det är på NPC-vägen som man kan ta sig dit. Även om jag tycker att det är en lång väg dit, så är det dit jag vill. Och det är det som är målet. Så det är ju framförallt därför som jag väljer att gå över till NPC och inte köra Elite Pro-ligan då. Okej. Okay. Men hur ser det ut med din coaching? Hur ser planen ut framöver? Har du något spännande på gång kanske? Jag har spännande på gång. Eventuella nyheter kanske kommer. Men framförallt så är det att satsa väldigt mycket mer på coachingen. Och framförallt försöka komma över till att jobba med det heltid. Just nu så har jag väldigt mycket tid för det. Men målet är att ta det till nästa nivå och framförallt lägga ännu mer tid på det och bara lägga tid på det och ja, med min egen träning liksom, så att jag kan lägga fokus på mina klienter till 100%. Så nu är det dags för mål 2, sen så ska jag ta en liten nap, gå en promenad, bara chilla, få in mina 14 000 steg. Så det är egentligen bara ja, käka, vila, ta promenader som är kvar idag. Och jag försöker ta mina promenader så att jag är klar med det vid i alla fall 6-7, så att jag bara kan chilla sen på kvällen, koppla av och få bort all stress så att jag kan sova gott på natten sen. Och imorgon så är det pull på schemat, så det kommer jag visa er, så häng gärna med. Och vi ses imorgon. Så vi kommer köra Explode idag. Vi har peak week träning, så jag behöver inte super mycket liksom, energi, utan jag bara vill komma åt pumpet. Så därför kör vi Explode. Vi kommer köra relativt mycket vatten för att driva in vätska i musklerna. Och så kör vi 2 skopor idag. Vi har pull och biceps idag, så då ska vi försöka få bra pump här idag. Och när den är så här klumpig så vet man att det är en bra pumpprodukt. Det är ett gott tecken. Så detta är smaken pineapple twist. Min favorit, riktigt god. Speciellt nu på diet, då är allting jättegott. Så vi har pull idag, peak week. Vi kommer försöka hålla loaden relativt samma. Dock så kör vi 1-2 reps in reserve. Vilket är väldigt svårt i detta skede att veta vart one reps in reserve är. Så jag försöker tänka på att jag ska safea lite mer än att gå lite mer nära failure. Så vi kommer köra en arm lats i hammy strength. Vi kommer köra en typ av chest support rod. Jag brukar inte köra här, så får vi se lite vad vi ska köra. Sen kommer vi köra enarms rod i maskin. Enarms lat i cable och sen reverse pec deck och sen 2 biceps övningar. Så det kommer vara passet idag. Och det är 2 set på allting där. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve, but my run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back.
tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the press will be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a who line for nothing. I see that we different, you riding, I double my don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust it. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixy when iffy the vibe. And 40 on 50, it's really the time. Why are you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you thinking I'm blind. Cross on my crosses and dot on my eyes. Done with your efforts, I'm dealing with pressures. I know it's a lesson, that's word of the wise. Dubbing the mixes, I'm mixing. I know I've been missing, I needed some personal time. Full of pictures, dimensions, I don't with your digits. I mean it, I'm staying inside. Cause they got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it. Cause check out problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it.